oavsett hur ont det gör så kommer jag aldrig, aldrig sluta springa. Nu kör man all in. Det är det bara huvudet som kommer att avgöra. Jag kör tills kroppen säger stopp. Man ser inget, man hör inget. Man tappar liksom kontrollen över sig själv. Alltså, seriöst. Jag ska ju vinna. Atleterna. Premiär 23 augusti i ettan.